pojkar 14-15 år. Och på grinden där står Jakob Jonsson från Ängelholm. Vincent Molin från Märsta. William Levin från Märsta. Simon Uvar från Lerum. Oliver Benatti från Malmö. Hugo Asplund från Uppsala. Dirtlifefamily.com. Kom igen, William! Kom igen, William! Det ser ut som det är William Levin som står bättre. Tyvärr hade vi en krasch där, fullt av 809. Och Levin finnade. Levin har tagit riktigt kommandot av detta. Kom igen, Levin!